Detta är MV-LORAN. MV-LORAN är automatisk linhalarsystem, ALH från Delitek. Det automatiska linhalarsystemet ändrar hela tankesättet runt linefiske. ALH-systemet förbättrar fiskebetydligt och ökar fångstraten med 15-20%. I tillägg ökas kvaliteten på fångsten betydligt. ALH-systemet ger rask och regelmässig blöggning och eliminerar bruk av kläpp och långtråd. Man undgänger kläppskada på fisken. Och bättre kvalitet på fångsten ger som känt bättre pris. ALH-systemet förbättrar fiske betydligt. Både vid sidehaling och haling i munpool. Man undgänger där upp till 2,5 meter höga lyfter på fisken, där de traditionellt mästar mycket fisk. Här lyftas fisken bara 10-15 cm och räcker inte detta för den är sikra i dragarbrunn. Korsen lina och kömen i båten kombinerat med bruk av undervannskamera gör att personen i dragarrummet och skipparen skaffar sig tidlig information om hur lina staggar och ger skipparen möjlighet att manövrera efter monitor. Både skippar och person i dragarrummet kan tidigare se vasa, fisketätthet och stora fisk och kan förbereda sig på detta. ALH halverar arbetet till person i dragarrummet, något som ger grundlag för bättre ekonomiska villkor. Det automatiska linehållarsystemet representerar också viktiga HMS-tiltak. Då det reducerar tunga lyft och beskyttar person i dragarrummet mot dålig ver vid sidehaling. Och det trängs inte lång erfaring för att drifta roller i dragarrummet. Han tränger mycket kortare upplärning på båtar som är ALH-system än på båtar med traditionellt linehållarsystem. Med ALH-systemet släpper han dessutom att reducera fart vid gott fiske och kan därmed effektivisera linehållningar med upp till 6 nautiska mil per dygn. Vid dåliga ver och fara för brott sjö in i dragarrummet kan dragarluka i dragarrummet stängas och stressnivået för person i dragarrummet och skipper blir betydligt reducerat. Över solskin och rola hav är det befriande att öppna dragarluka i dragarrummet och skue ut över havet, se fuglelivet, andra båtar och smila upp till skipparen när han är sidehaling. ALH, linefiske på den behagliga och ekonomiska måten.